Välkomna, I'm Riggedy Raiden, my homeboy, Freezy Loke. Vi har Shazaam här i huset. Shazaam, you know, fyra fingrar upp, battle MC. Cheer. Och vi har publiken, publiken, please make some noise. Okej, du lyssnar på en jävligt aktiv battle MC. Gör om gott, du hör till stjärnornas krig. Ska du brösta upp dig så måste du vara Pamela Lee. För jag spottar fett, ni spottar ärlig McBeal. Andra rappare, de vänder sig till självmordsförsök. Till och med döva säger att jag är den bästa de hört. Ingen eld utan rök, fattar du att människor dör? Och konkurrenter förgörs när jag tänker mig för. Ärligt talat, hur ska jag säga så du fattar? Jag kan säga R, bättre än du kan rappa. Vem är Shazaam? Han är svensk battle-rap. Youtube är någon annans battle, så nämns jag nog där. Drake typ av rappare blir hetta när jag spottar. Battle-scenen som en dator, jag är etta, du är nolla. Och det är easy, nu kommer stridsvagnar rullandes. Nu är det krig, mamma, nu är det krig. Min rapp är 100 grader, den får vatten att koka. Ja, skiner som solljus. Shit, shit man, vad tror du? Ja, skiter i domslut, jag har aldrig förlorat. Att spotta dina bars kanske kändes som en cool grej, men det som du säger, det kan användas emot dig. Du står där och stammar din pantade motherfucker. Första regeln om man tappar bort sig, fortsätter man rappa. Beväpnad tjockis, jag är samma person, fast annan version. Kalla mig en laddad kanon, jag kommer aldrig få nog. Och det är sanningens ord, så du kan dra åt helvete som gravitation. Rappare drar några skämt, tror deras flow är galnast. Jag vann freestyles 10 år innan Ozone starta. Jag ställer mig i cirkeln helt otroligt jävla säkert. Tvivlar du på det jag säger, kan vi kroka upp ett bär. Vem som helst, hur som helst är du. Vem som helst, hur som helst.